Det är här man behöver koppla in en egen hjärna. Jag vet att inte många har en, men man kan koppla upp sig på någon annans hjärna. Så välj en kompis som du tror har en hjärna och fråga den kompisen. God dag fantastiska människor! Välkomna tillbaka till Dårhuset. Ännu ett avsnitt här i Dårhuset Aida. Vi ska prata om någonting som ligger mig extremt varmt om hjärtat och det här är en agenda som jag avslöjar gång på gång på gång på gång som handlar om små barn och kan vara förklaring till varför samhället ser ut som det gör, varför vi har så mycket problem. Vi ska ta sönder lögner som ges till blivande föräldrar. Låt mig gå in raka vägen in i det här. Som småbarnsförälder så är man med i många grupper som gäller bebisar och små barn. Och det är så ofta som jag ser blivande mammor som skriver någonting i stil med: jag kan ju få lite tankar på ditten och datten och vad som är bra ersättning. Jag har inte bestämt mig för om jag ska amma eller använda ersättning ännu och så. Jag gör med flit en löjlig röst för att verkligen förstärka det faktum att många, alldeles för många mammor, blivande mammor ser amning som någonting som de ska kunna välja att göra eller inte göra. För att många mammor faktiskt tror att ersättning är lika bra och bättre för bebisar än vad amning är. Så av rena bekvämlighetsskäl så diskuterar de huruvida de ska ge ersättning eller inte. Som att amning är någonting som man bara ska välja rakt upp och ner för sin egen bekvämlighet istället för bebisens bästa. Och det finns en agenda bakom detta. Det finns en anledning till att mammor tänker och tror de här sakerna och jag ska berätta varför. Jag ska gå in på varifrån det här kommer. För mig är det helt sinnessjukt att man ens tänker i de banorna. Notera. Notera noga, jag har redan blivit anklagad för mom-shaming, ett av de här nya woke-orden. Allting som kritiserar en mamma på något sätt eller en kvinna på något sätt är shaming. Att man skammar en mamma. Så man får absolut inte komma med någon form av ifrågasättande av hennes val. För hennes bekvämlighet, för då är det mom-shaming. I call bullshit. Jag har inga problem med att bli anklagad för mom-shaming. Jag tycker att ordet är efterblivet och givetvis ska man kritisera kvinnor som väljer sitt bästa före bebisens bästa. Självklart. En annan sak som jag ser, och där har vi kommit lite längre, tack och lov. Men det finns böcker, de här böckerna finns ju kvar, tyvärr. Tyvärr finns de här böckerna kvar till föräldrar som diskuterar sömnträning för små barn. Ordet sömnträning kanske inte låter särskilt illa. Träna ett barn att sova, det är väl inget med det. Tills man får reda på att sömnträning innebär att lämna en bebis till att gråta ensam i mörkret. Det är en av metoderna. Det finns andra metoder som föräldrar gärna vill tycka är bättre. Att, nej, men man går in och säger till bebisen att jag är här och sen går de ut igen. Och sen så skriker bebisen i 5 minuter, så går man in igen och så säger man jag är här och lämnar bebisen igen i sin frustration. Sen finns det hårdare metoder av detta, att man helt och hållet lämnar bebisen till att gråta ensam i mörkret tills de somnar. Det här är alltså inte sömn, de kollapsar. Ofta kräks bebisarna. I de här böckerna så står det att man bara ska gå in, torka av spyan från bebisen och gå därifrån och lämna den igen. Givetvis kan dessa människor absolut ingenting om kortisolnivåer och stress och trauma i hjärnan på bebisar. De vet ingenting om detta. Men vi som har en hjärna att tänka med och faktiskt ifrågasätter sådana här saker, vi vet ju hur det här fungerar. Om inte annat så undersöker vi det. Så de här två sakerna verkar som helt skilda grejer, så tänker du varför pratar du om de här sakerna? Men är det någon som gör research så är det jag.
Jag titulerar mig som världens bästa researcher när det gäller någonting som jag verkligen brinner för, verkligen bryr mig om. Det här är en av sakerna. Så vad har sömnträning och ersättning gemensamt? De kommer från samma agenda, från varsitt håll, och det finns en tydlig anledning till varför alla dessa vidriga metoder har skapats. Så låt oss gå in på det idag. Låt oss börja med mjölkersättningen. Och det här startar på 1800-talet, mitt i industrialiseringens kaos. Yale-boarden patenterade kondenserad mjölk 1856 i USA och kort därefter så skapades Nestlé år 1866 av Henry Nestlé. Från början var det tänkt att hjälpa en väldigt liten grupp mammor som inte kunde amma. De fick inte på något sätt igång amningen och det här berodde ofta på att de var helt undernärda, de kanske var sjuka eller hade någon skada. Så att det fanns en klar och tydlig anledning och det var en väldigt liten grupp mammor. Så tanken från början var att hjälpa dessa mammor med någonting som kunde ersätta amningen. Men som det då alltid gör när någon upptäcker att det finns cash att vinna, så blev det här snabbt en metod för att helt och hållet ersätta amningen hos mammor som faktiskt kunde amma, till att köpa den här ersättningen istället för att där finns ju cash money. Japp. En kommersiell maskin skapades. Nestlé såg den här potentialen skitsnabbt. De som tittar på den här kanalen frekvent, vi har ju inte pratat om Nestlé i sig, men man är ganska bekant med Nestlé och deras smutsiga business ifall man tittar på mina videor. Men Nestlé såg den här potentialen och de såg att de kunde faktiskt övertyga fler mammor till att gå över till ersättning, oavsett om de kunde amma eller inte, och köpa denna formula och vinsterna skulle explodera, vilket de gjorde. Nestlé och konkurrenter som Mead Johnson till exempel målade upp mjölkersättning som ett modernt mirakel. Det var ju fantastiskt. Det var ju en vetenskaplig uppfinning som skulle befria kvinnorna från amningens börda. De skulle slippa sitta fast vid sina bebisar och bröstmjölk. Surprise, surprise. Det fanns ingen reglering, det fanns ingen forskning, det fanns ingenting som kunde visa vilka risker det här skulle medföra. Alla människor med en halv hjärncell vet att bröstmjölk är den perfekta biologiskt anpassade maten för spädbarn. Den bygger upp immunsystemet, den bygger upp trygghet, den bygger upp närhet, hormoner, skyddar mot infektioner och bygger precis allting som en bebis behöver hos sin mamma. Men det krävdes inte mycket hjärntvätt för att få de här kvinnorna att helt ifrågasätta det och känna att de minsann kunde vara lite fria och slippa amma. Självklart kan mjölkersättning aldrig någonsin mäta sig med bröstmjölk, men än idag tror människor detta. Företagen brydde sig givetvis inte. De hade inga planer på att reglera något av detta eller skaffa riktig information, för vad skulle då hända med deras fantastiska vinster? Det är först på 1920-talet som de faktiskt började samarbeta med läkare för att ge produkten någon sorts trovärdighet. Men blev det bättre? Inte alls, inte alls. Istället var detta en taktik som eskalerade efter andra världskriget. Kom ihåg att under industrialiseringen, har ni sett min video som handlar om skolsystemet och hur det skapades, så vet du precis vad allt det här handlar om. Kvinnor skulle ut i arbetslivet. De kunde dra in skatt från både mamman och pappan. Barnen skulle tränas inför att jobba i fabrikerna, så de skulle ut i skolsystemet, och allt handlade om att splittra upp familjen för att varje familjemedlem skulle ha en nyttig och tydlig roll i samhället. Så efter kriget 1950-1960 så pushades kvinnor ut i arbetslivet och tog det här fart på riktigt, för det var dags att återuppbygga ekonomin. Flaskmatning blev ju det perfekta sättet för att få ut kvinnor i arbetslivet, och man började också pusha på hur självständiga kvinnor skulle bli.
Det här var ju det bästa för kvinnorna för de kunde bli jämlika män. Och här började problemen på riktigt. Så det började tryckas på att bebisar skulle lämnas ifrån sina mammor så tidigt som möjligt, för nu behöver de ju faktiskt inte amma. Den här fantastiska ersättningen kunde göra jobbet. Nestlé hakade på med slogans som modernitet och frigörelse och massa sådana här vackra ord, utan en enda tanke på att det finns en individ som förlorar på detta på alla sätt. Den individen som hela familjen behövde sätta först, men som faktiskt blev satt sist. Den lilla hjälplösa bebisen. Så enligt historikern Jacqueline Wolf så sjönk den här andelen i USA med ammande spädbarn från 70% på 1930-talet till under 25% på 1960-talet. Och i Chile var det här fallet ännu brantare. Det gick från 95% ammande ettåringar på 1940-talet till bara 20 vid 2 månaders ålder på 1960-talet. Och det här var delvis tack vare de statliga mjölkprogram som startade igång, där man nu samarbetade med läkare för att få mer trovärdighet, och man tänker sig att de här läkarna skulle ha lite mer sans och vett och visa vad mjölken, hur amning är bättre på alla sätt, men så blev det då alltså inte. Den riktiga mardrömmen utspelade sig dock i utvecklingsländer. Här blev det katastrof. Och det här är inte många som känner till, men here we go. Det finns en rapport som heter The Baby Killer från War of Want. Den skrevs 1974 och avslöjade Nestlés hela strategi. De delade ut gratisprover till mammor, till nyblivna mammor, precis tillräckligt för att mammornas egen mjölkproduktion skulle avstanna, så att de senare tvingades att köpa mjölkersättningen. Då var de så illa tvungna att köpa dessa ersättningar. Det var riktigt, riktigt vidrigt. Problemet med de här sakerna i utvecklingsländer är att det finns inget rent vatten. Det gick inte att sterilisera flaskor, det fanns inte tillräckligt mycket med pengar, hygienen var katastrof. I Nigeria så kostade 30% av en minimilön för att ge en 3 månaders bebis tillräckligt med ersättning. Och vid 6 månaders ålder så steg det till 47%. Det är katastrof. Så för att spara pengar och överhuvudtaget kunna ha möjligheten att mata sina bebisar med det här vidriga pulvret, så var de tvungna att blanda ut det med vatten. Det här ledde till grov undernäring och barn blev skrumpna och de blev svaga. De fick en massa sjukdomar. De led av sån proteinbrist så att de fick dessa uppsvällda magar som vi ser på i de här reklamerna hela tiden. WHO och UNICEF kopplade detta till tusentals dödsfall på grund av diarré och infektioner. Nestlé visste om de här riskerna, givetvis. De visste om de här riskerna. I Malawi till exempel så saknade 66% av hushållen i huvudstaden tvättmöjligheter överhuvudtaget. De kunde inte tvätta någonting. Det fanns ingen spis. De kunde inte värma upp någonting. De kunde inte skölja. Ingenting. Koka vatten. Omöjligt. Men de fortsatte att sälja sitt skit och de fortsatte att blanda sig in med dessa prover för att avstanna mammors amningsmöjligheter. Som om det här inte var nog så tog Nestlé nästa steg. De skickade ut kvinnor, reklampersonal, som klädde ut sig i uniformer för att se ut som sköterskor. De kallade dem för mjölksköterskor. Det var helt enkelt bara säljare i uniform. Och de skickade ut dessa mjölksköterskor med reklam som lovade starka och friska barn. I Jamaica så började 14% att flaskmata efter att ha fått dessa gratisprover, trots att deras amning fortfarande fungerade, för att de litade på dessa mjölksjuksköterskor. Och i Nigeria så trodde 95% att vårdpersonal rekommenderade den här ersättningen, eftersom de trodde att dessa reklamkvinnor, mjölksköterskor, var sjukvårdspersonal. Men det var Nestlés anställda reklammänniskor. Så det blev en bojkott, för när det här kom fram så blev människor alldeles rasande, som man absolut kan förstå, och det blev en global bojkott av Nestlé 1977.
den absolut längsta bojkotten i sitt slag. Så man kan fråga sig, lärde sig Nestlé någonting av detta? Icke! Det fortsatte. År 1981 så kom en kod från WHO. Den här koden var till för att reglera marknadsföring av mjölkersättning. Men den var frivillig. Man var inte tvungen att ange den här koden i något av sitt informationsmaterial. Nestlé lovade att följa den, men IB-FAN rapporterade brott i decennier. Donationer till sjukhus i Kina, broschyrer i Thailand som lovade att den här formulan var helt komplett, att den här mjölkersättningen var helt komplett för bebisar och kunde likställas med amning, med mjölk från amning. Och år 2018 så blockerade USA ett WHO-förslag om att främja amning istället för att använda sig av mjölkersättning efter påtryckningar från den här mjölkersättningsindustrin för att nu tjänade de smutsigt mycket pengar på detta. Och Nestlé sa ingenting. Deras tystnad var precis det svaret som man behövde se för att veta exakt vad det här handlar om. Så du ser hur de här industrierna har absolut ingenting att göra med hur bebisar mår. Allting handlar till slut om vinster. Och genom åren har experter, riktiga experter som faktiskt har tittat in i detta och förstår att ingenting kan ersätta amning på något sätt, har kommit fram och sagt hur det egentligen ligger till men har blivit tystare. Det är så smutsigt mycket pengar i den här industrin så att det går inte ens att förstå. Så att någon som tjänar så mycket pengar på detta skulle komma fram och säga att nej, det är klart, det här kan aldrig mäta sig med amning. Det är ofattbart att det skulle hända för att de här människorna tjänar smutsigt mycket pengar. Och som jag visade dig också så har det att göra med en hel agenda. Det här är bara en liten bricka i hela den här planen om att barn så tidigt som möjligt ska separeras från mamman för att splittra upp familjen, för att de ska spela varsin roll i det här samhället. Man kan inte manipulera barn och familjer som har en otroligt stark koppling till varandra, både känslomässigt och trygghetsmässigt. Och det går inte att splittra upp dem på det sättet. Då går det inte heller att manipulera barnen till att följa alla dessa agendor och trender och LGBTQ-grejer och följa massa smutsiga spår. Det går inte, för att då har de sin trygghet och tillit i familjen. Så kan man ju inte ha det om man har en agenda som man vill att familjen ska följa. Jag har en mycket längre text om detta vad gäller just amningen och om den här rapporten The Baby Killer som blev blockerad, givetvis. På min Substack finns min text och länkar till den rapporten som heter The Baby Killer från 1974 som beskriver allt det här mycket mer djupgående och mycket, mycket längre. Det behöver vi inte ta i den här videon, det finns i den texten. Och det kommer också framöver finnas i min app Barnmeditation, alla dessa länkar som har att göra med bebisar, barn, näring, sömn. Alla de här grejerna kring barn kommer finnas en artikelsamling i själva appen Barnmeditation för dig som prenumererar på den. Men det här tar oss till del 2 av den här videon och den handlar om sömnträning. Den här metoden gör mig om möjligt ännu mer rasande än ersättningen. Jag vet faktiskt inte vilken av dem som gör mig mer rasande, men det är hela den här agendan. När du börjar förstå vad man gör med bebisar och barn, när du börjar se klart och tydligt vad allt det här leder till, varför man gör detta och hur det påverkar bebisar, så kommer du också vara fullkomligt rasande. Men vi går vidare. Det här är också på 1800-talet. Det här är också en pusselbit av exakt samma agenda. Redan på 1800-talet så började läkare som till exempel Luther Emmett Holt lägga grunden för detta. I hans bok The Care and Feeding of Children från 1894 så predikade han väldigt strikta regler och rutiner. Mata enligt en klocka, inte mata mer än hans lilla klocka säger oavsett om bebisen är hungrig eller inte. Bebisar ska sova ensamma. Man ska inte svara på deras gråt för att inte skämma bort dem.
På 1920-talet så tog psykologen John Watson den här metoden ett steg längre, minsann. En psykolog. Wow, retarded. Psykologen John Watson var en behaviorist. Han varnade för kramar, för att det skulle skämma bort barnen och tröst skulle göra barn beroende och svaga. Hans vision var självständiga individer. Japp. Självständiga små spädbarn, redo för ett modernt samhälle. Ser du? En pusselbit i samma agenda. Redo för ett modernt samhälle. Och det betyder såklart att ignorera deras skrik och gråt så att de tidigt kunde förstå att de ska vara självständiga spädbarn. Och efter andra världskriget så blev hela den här metoden mainstream. Det här är någonting som hade matats in i folk från allra första början. Så att nu utgår man ifrån att man ska sömnträna, att bebisar ska vara självständiga. Både i USA och i Europa. Richard Ferber, han tog över stafettpinnen på 1980-talet och kallade sin metod för The Cry It Out Method. Låta barnet gråta tills den somnar. Som jag sa tidigare i videon, det här är ingen sömn, de somnar inte, de kollapsar av utmattning. Men det är ingenting som man behöver bry sig om, de vet ju inte detta. De tittar inte alls på hur barnet påverkas, på stressnivåer, kortisolnivåer eller någon form av trauma hos de här små barnen. Han sa att oavsett hur lång tid det tar så ska man låta bebisen ligga ensam i mörkret och gråta och skrika tills det slocknar. Bebisar har absolut inget annat sätt att kommunicera än med gråt. Och dessa bebisar gråter och gråter tills de kräks. I de här böckerna så finns det instruktioner om hur man bara går in, torkar bort kräkset från deras kläder och mun och sen lämnar dem ensamma igen. De kräks alltså av fullkomlig panik och rädsla för att de skriker så mycket. Men än idag så tycker föräldrar att de är duktiga föräldrar när de följer dessa metoder. Vi går vidare. Det här såldes som en vetenskaplig metod. Alla sådana här saker, ju mer jag läser i de här grejerna och de här metoderna och agendorna, så fort jag ser vetenskapligt, så fort jag ser det ordet någonstans, då går jag rakt åt andra hållet. När någon säger att någonting är vetenskapligt och det för mig låter, ha? Vetenskapligt, fast det är ju fel. Det är här man behöver koppla in en egen hjärna. Jag vet att inte många har en, men man kan koppla upp sig på någon annans hjärna. Så välj en kompis som du tror har en hjärna och fråga den kompisen. Du, låter det här rimligt? Även om det står vetenskapligt här, för många människor innebär det att man blir fullkomligt blind, döv, stum och retarded när man ser ordet vetenskapligt, för då tror man att det här är God Almighty. Det här ordet vetenskapligt betyder att jag kan släcka ner och jag behöver inte tänka själv för att because science. Det var ett litet avstick där, men det här såldes in som en vetenskaplig metod. Minsann. Konstigt hur vetenskap och pengar går hand i hand hela tiden. Wow, wow, wow. Men vad låg bakom den här vetenskapliga metoden? Industrialiseringen! Den hade ju redan ändrat spelplanen såklart. Fabriker och kontor krävde arbetskraft. Man kunde inte ha mammor sittandes hemma, amma, sova med sina barn, krama sina barn, gosa med sina barn och låta dem växa upp trygga, som trygga små barn. Mammor skulle inte slösa tid hemma och då började man intala mammor att titta, du är förtryckt kvinna. Du är förtryckt. Du har inget eget liv. Du ska minsann sitta istället för att tjäna din man och dina barn som en slav. Så ska du tjäna en man ute på kontoret istället, en helt främmande man där du ska jobba och lyda hans regler och tider och allting istället för att vara en slav hemma för dina barn. Så istället för att kvinnor skulle slösa tid hemma på gråtande bebisar som behöver mat och trygghet, så skulle man alltså effektivisera det här familjelivet. Kvinnorna skulle
bli frigjorda, lyda under en man på kontoret och betala skatt och alla sådana här saker. Så därför kunde man givetvis inte ha kvinnor som är uppe på nätterna med sina bebisar och ge dem trygghet och värme och närhet och amning, utan de behöver ju sova för att vara utvilade. Och man skjuter bort bebisen och sen så handlar allting om hur mamma och pappa ska sova bäst. Och för det behövde man känslomässigt tortera bebisarna tills de helt och hållet inser att jag har ingen trygghet, jag har ingen mamma och pappa och jag behöver bara vara tyst för att ingen kommer när jag skriker. Bebisar skulle alltså hanteras på avstånd, det var vad allting handlade om. För man behövde slavar i fabrikerna. Självständiga kvinnor ut i arbetslivet. Så det var inte bara praktiskt, det var ju alltså ideologiskt. Experter som Watson och Ferber, de ville skapa en generation bebisar som inte klängde på sina föräldrar, och de här var ju the voice of reason för att visa föräldrar hur minsann du skulle få starka självständiga barn som inte behöver en mamma och en pappa. De skulle inte klänga på mamma och pappa och behöva mat och trygghet och sånt nonsens. I England på 1900-talet så kom en kvinna helt plötsligt och började pusha samma sak. Psycho! Truby King, hon hade precis samma idéer, eller ja, hon apade samma idéer som de här andra två psykopaterna som började. Spädbarn skulle alltså matas var 4:e timme. Jag har ammat 2 barn. De ammar var 4:e minut, inte var 4:e timme. Jag försöker förstå om kvinnor är så här svaga i huvudet, att de faktiskt är de så svaga i huvudet att de lyssnar på de här sakerna istället för sina egna instinkter och barn. Där liksom tvättas bort hos dem. Så fort någon säger att någon är en expert eller något är vetenskapligt, då bara jag är hjärndöd, jag lyssnar bara på experter och vetenskap. Det är riktigt sinnessjukt. Så här är alltså en kvinna som pushar samma sak, att spädbarn ska ammas var 4:e timme. Tänk hur många små spädbarn som låg och skrek av ren hunger. De var hungriga och ledsna och de fick ingen närhet om de lämnades till att skrika, och de var hungriga och kunde inte på något sätt förklara det här. De kunde bara gråta. Jesus, jag vill gråta när jag pratar om det här. Jag har ammat 2 bebisar. De vill inte amma var 4:e timme och de vill ha närhet. Så kvinnor började göra detta istället. Förresten, det var bara för något år sedan som jag var hos tandläkaren med min då 1-åring. Och då sa tandläkaren samma sak. Ja, ammar ni? Och då berättade jag att ja, självklart. Hon bara, ja, hur ofta ammar du? Jag bara, mest hela tiden. Ja, man ska egentligen tänka på att göra det var 4:e timme. Och jag sa, det kommer aldrig att hända. Jag kommer amma när min bebis vill det. Hon har inte ens några tänder. Nej, men det är bra att sätta bra rutiner och allt sånt här. Jag bara, det är sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt. Säg aldrig det här till människor igen. Det var vad jag sa. Det är helt sinnessjukt att säga till ammande kvinnor att amma var 4:e timme. Det kommer från den här psykopatkärringen, Truby, whatever. Men tandläkare apar efter detta idag. 2025 apar de efter någonting som hon sa på 1950-talet. Kvinnor, snälla, frigörelse handlar om att ha en egen hjärna, inte att lyda efter de här jävla gamla experter. Alltså jag orkar inte. Okej, vi fortsätter. Sidospår. Truby King tyckte i alla fall att spädbarn bara skulle ammas var 4:e timme, sova i separata rum och man skulle inte svara på bebisars gråt. Så vad gav det här för resultat? Barn skrek sig hesa, de tappade rösten, mammor kämpade mot sina instinkter, för man skulle minsann lyssna på experterna. Sen kom en studie. Okej, here we go.
Developmental Psychology år 2012 visade att spädbarn som lämnas att gråta har extremt höga kortisolnivåer, stresshormonet, även dagar efter en natt där de har fått ligga och skrika. Så den natten lämnar de med extremt höga kortisolnivåer flera dagar efteråt. De har inte återhämtat sig ännu. Så ändå kallades detta för friskt och modernt även efter att den här studien kom. I praktiken var det här rent brutalt och är än idag. Tänk dig en 3 månader gammal bebis ensam i ett mörkt rum, skriker, gråter i panik efter mamma, kräks tills den till slut kollapsar. Och förmodligen också hungrig för att bebisen inte skulle amma mer än var 4:e timme. Har du hört något så sjukt? Men det här pågår än idag, hela tiden hos moderna kvinnor, moderna mammor. Om du undrar varför jag säger kvinnor, därför att kvinnor är de som ammar. Jag anser att kvinnor har ett större ansvar i det här. Att faktiskt läsa på och göra sin research, det är deras kropp. Om de nu ska gå ut och skrika min kropp, mitt val hela tiden, min kropp, ja men gör då research om din kropp och vad den ska göra för en bebis. Momshaming, Aida. Fuck off. Så Ferber, när han pratade om den här metoden så sa han ju själv, han erkände själv att det här kan ta timmar, det här kan ta dagar. Alltså timmar då en bebis skriker och skriker och skriker tills den till slut kollapsar. Och det kan ta många dagar beroende på hur ihärdig och ledsen bebisen är. Så hela nätter kunde bebisar skrika i ett enda svep. Och föräldrar uppmanades att stå emot, lämna huset, gå ut så att de inte hör för barnets bästa, bebisens bästa. Sen kom forskning igen. Truth Feldmans arbete från 2007 visar raka motsatsen till vad han sa. Att närhet och respons från föräldrar minskar stressen och bygger en trygg anknytning. Alla med en halv hjärncell vet att om man plockar upp en ledsen bebis och kramar den och visar ha närhet, hud mot hud, amma, så kommer bebisen att lugna ner sig, slappna av och somna tryggt. En annan studie i Psycho-Neuroendocrinology 2019 kopplade långvarig stress hos små barn till sämre emotionell reglering senare i livet, alltså långt upp i åldrarna. Så kan man inte hantera sina känslor idag, så kan det kanske vara för att man har varit ett sådant barn som har legat och skrikit och aldrig fått bygga en trygg anknytning. Men Ferber och den här kärringen Truby, deras arv lever kvar och än idag gör föräldrar den här skiten mot sina bebisar. Appar och sömncoacher tjänar fortfarande pengar på dessa metoder. Så du börjar se en klar och tydlig koppling här. Vad som binder mjölkersättning med sömnträning tillsammans. Båda de här sakerna var verktyg i en större plan som växte fram under industrialiseringen. Man behövde starta igång ekonomin och man hittade de absolut värsta sätten att göra det på genom att offra små bebisar. Historiker som Nancy Thomas beskriver hur 1900-talets samhällsskifte, alltså urbanisering, fabriksarbete och kvinnor i arbetslivet krävde nya sätt att hantera bebisar, hantera barn. Staten och storföretag hade ett enda mål, att frigöra mammornas arbetskraft. Man behövde få in mer skatt och forma en generation som passade in, som kunde vara produktiva. Man behövde få ut barnen tidigt, lära dem saker, ut i skolan, snabbt hitta jobb i fabriker. USA är ett bra exempel. Enligt Bureau of Labor Statistics så ökade andelen kvinnor i arbetslivet från 33% år 1950 till över 60% 1990. Exakt samma period då flaskmatning och sömnträning blev en norm. Nestlé och andra ersättningsjättar, de tjänade miljarder och miljarder på att ersätta amning hos kvinnor. Och sömnträning såldes som nyckeln till utvilade föräldrar och harmoni för familjelivet och självständiga barn, minsann. Båda metoderna normaliserades att små barn lämnades i främmande händer. Barnflickor, nannies, dagis, institutioner så tidigt som möjligt. Det ser vi också än idag.
I Sverige infördes statliga daghem på 1960-talet. Det är samtidigt som fläskmatning fick sin topp, pikade. Det var ingen slump. Ingen slump, det finns ingen slump. Men bakom detta finns den mörkare agendan som jag berättade om i början. Att bryta den naturliga kopplingen mellan mamma och barn. Amning och närhet vid sömn bygger inte bara fysisk hälsa utan en extrem närhet och känslomässig trygghet. Det är vad som gör barn självständiga på riktigt senare i livet. Det är nyckeln till självständiga barn. Trygghet, emotionell närhet. Psykologen John Bowlby varnade redan på 1950-talet för att för tidig separation mellan mamma och barn kunde leda till osäker anknytning och psykiska problem senare i livet. Även under barndomen såklart. Hans forskning visade att barn behöver närhet för att kunna utvecklas överhuvudtaget. Inte distans. Det var alltså raka motsatsen till vad man ville få fram. Men han ignorerades givetvis för att det som han sa kunde man inte tjäna pengar på. Det gynnade inte industrialiseringens agenda. Och istället så lyfter de fram experterna Holt och Watson. Deras idéer kunde man tjäna pengar på. Det var ju statens behov som var det viktigaste, inte bebisars. Hallå. Ett barn som flaskmatas och sömntränas är mindre beroende av mammans närhet och mammans kropp och närvaro. I Storbritannien på 1950-talet så blev det en trend där barn allt oftare lämnades i vård hos alla andra förutom föräldrarna. Daghem, nannies, barnflickor, släktingar. Så fort mamman fick bebisen så skulle någon annan börja ta hand om den direkt, redan från några veckors ålder. I Sverige ser vi exakt samma smutsiga mönster. Dagis blev en självklarhet på 70-talet. Och idag börjar många barn vid 1 års ålder. Smutsigt. Det är heller ingen slump att det sammanföll precis där det pikade att kvinnor går ut i arbetslivet i rekordtakt. Staten och företagen tjänade på detta. Inte barnen och inte föräldrarna. Barnen betalade priset. Bebisar betalade priset. Och vad har hänt idag? Idag har många föräldrar absolut inget val. Man kan inte längre klara sig på en lön. Det här har jobbats in så hårt så att många måste göra det för att klara sig. Och många är heller inte villiga att byta bostad till exempel och leva ett enklare liv för att kunna vara hemma med sina barn så länge som möjligt. Så spåren av de här agendorna lever kvar. Det här lever kvar precis på samma sätt som det gjorde på 50-talet. Det här är kvar, alive and thriving, fortfarande i vårt samhälle. Sömnträning är en miljardindustri, bara den i sig själv på egna ben. Tänk på det. Böcker, appar, coacher, alla de här, allting som har med föräldrar att göra drar in mycket pengar för att berätta för föräldrar hur de minsann kan frigöra sig på alla sätt och leva ett liv där mammor kan vara boss bitches. Men vi börjar äntligen se motstånd på riktigt. Forskningen är tydlig. Den visar att amning skyddar mot infektioner och stärker immunförsvaret och den känslomässiga kopplingen mellan mamma och barn och tryggheten. Närhet vid sömn bygger trygghet och minskar stress och bygger självständighet hos barn. Det är fakta som Nestlé och Ferber absolut inte vill att du ska känna till, men som vi idag kan ta till oss. Idag finns inga ursäkter. Det finns inga ursäkter alls. Alla har en sån här i sin hand. Mammor som ammar, går med vagnar, går omkring med de här hela tiden. Så istället för att scrolla på Facebook, scrolla efter saker som visar hur du kan vara en bra förälder och göra saker på rätt sätt för din bebis. Så vad göra? Ifrågasätt experterna. Verkar det normalt? Verkar det vettigt? Verkar det logiskt? Verkar det känslomässigt bra? Om det är tanken att en bebis ska skrika eller ligga hungrig eller inte få amma när den vill, verkar det logiskt? Är det ett sätt? Verkar det vara ett sätt som naturen vill att det ska vara? En gråtande bebis är ett tecken på att någonting inte står rätt till med bebisen. Amning ska man kämpa för. Jag skiter i vem som säger mom-shaming hit, mom-shaming dit. Amning är ingenting du ska välja.
Det finns undantag, det finns kvinnor som inte kan amma, om till exempel amningen inte kan komma igång. Och då menar jag inte att man provar en eller två gånger, utan man är enligt mig alltså skyldig att skaffa sig en amningsdoula, se till att läsa på om hur man får igång amning, se till så att amningen kommer igång. Det finns undantag som till exempel sjukdomar eller att man går på någon viss medicinering eller att någonting är trasigt. För att om du inte kan amma när du har fött barn betyder att någonting inte stämmer. Det är alltså inte naturligt. Det är inte normalt. Ja, det gör ont. Alltså dag 3, 4, det gör fruktansvärt ont att när amningen sätter igång och mjölken börjar rusa. Många ger upp bara på grund av det. Men din smärta är inte viktig. Bebisens trygghet och näring är det som är viktigt. Jag är väldigt trött på att vi ska skydda mammorna från allting som är obekvämt. Jag känner inte för det. Det här var obekvämt. Och det här är jobbigt. Jada, jada, jada. Det, det kallas för momshaming nu tydligen. Att man skammar en mamma för att man påpekar the obvious, det mest uppenbara av allt. Du är mamma. Och anledningen till att jag låter så otroligt sarkastisk och elak, jag vet inte om jag kommer säga elak, jag har blivit kallad för elak 1000 gånger på grund av detta. Eh, det är för att jag säger någonting som är självklart. Och många har också skrivit, jag tycker det var äckligt. Jag tycker ditten och datten. Det är alltså hjärntvätten som håller på att berätta för dig att det här är obekvämt för dig, så därför är det bäst att ge bebisen flaska istället. Och många har också sagt att men jag trivs inte med bebisen. Jag sover inte så bra om bebisen sover i sängen med mig. Nej, det är bättre att låta bebisen ligga och skrika ensam i sängen. Det är såklart. Ifrågasätt experterna. Vad verkar logiskt? Vad verkar rimligt? Använd hjärnan. Här är pappor extremt viktiga i att se till att stödja allt som är det bästa för bebisen. Stöd mamman, se till att skaffa en amningsexpert, en amningsdoula, se till att skaffa allting som krävs för att amningen ska sätta igång. Låt ingen sömnträna bebisarna. Hjälp till istället. Se till att bebisen kan sova i sängen med er. Använd en fläta eller en avdelare i sängen så att ingen kan rulla på bebisen. Tar man tung medicinering till exempel så kan du sova någon annanstans. Om pappan medicinerar sig eller mamman eller någonting. Men bebisen ska sova med mamman i sängen och amma. Det är det naturliga sättet. Finns det undantag? Ja, men du är förmodligen inte undantaget. Om du är undantaget då finns det någon jätteuppenbar, riktigt bra anledning till det. Men många vill tro och kalla sig själva för undantaget för att slippa saker som är obekväma för dem själva. Och de offrar sina bebisar för det. I said what I said. Om mjölkersättning behövs så finns det bättre alternativ än de billiga på ICA-hyllan till exempel. Det finns ekologiska alternativ så som till exempel getmjölk, Holle. De har mindre kemikalier och striktare regler kring sin ersättning än vad till exempel Äckel Nestlé har. Hantera allting extremt säkert. Koka, sterilisera, spä aldrig någonsin ut de här sakerna. Det är inte till för det. Det är farligt. Det är direkt farligt. Små bebisar kan inte manipulera någonting. De lever bara på instinkt. De första månaderna tror bebisen att mamman och bebisen är en och samma person. Så separationen där är extremt svår för bebisar. Följ din moderliga instinkt. Låt ingen intala dig någonting annat. Innan du skaffar barn med någon, se till att den personen är en riktig förälder som gör det som krävs för bebisen och inte för en själv. Var väldigt noga med vem du väljer vara din babymamma eller baby daddy. Var väldigt, väldigt noga med hur ni ser på de här sakerna. Avslutningsvis, mjölkersättning och sömnträning, det var aldrig praktiska lösningar som var bra för bebisar.
Det var bara verktyg för att forma ett samhälle där vi befinner oss nu, där vinst och kontroll är viktigt och där man sätter ideologier före bebisars behov. Men lyckligtvis är vi på väg tillbaka till the basics. Vi är på väg tillbaka till våra rötter där vi börjar inse hur viktig den här kopplingen är. Ni som har föräldrar som är helt känslomässigt rubbade och har varit helt kalla och avståndstagande och inte vetat hur man visar känslor, det är produkterna av den typen av sömnträning. De har inte kontakt med sina känslor, de vet inte hur man visar känslor. Så ni som har sådana föräldrar, now you know, var inte sådana föräldrar. Glöm inte att prenumerera och gilla den här videon och visa den för alla som behöver se den. Många som ser den här videon kommer bli skitsura för att de kommer ta det här som en attack. Det här är absolut inte en attack. Det här är en tydlig vägledare. Det här är för att du inte ska hjärntvättas av dessa ideologier utan lyssna på din bebis. Jag är inte intresserad av dig och dina känslor. Jag är bara intresserad av vad som är bäst för bebisar och barn. Jag hoppas att det var tydligt. Gilla och prenumerera. Det här är extremt viktigt för att vi inte ska skapa fler generationer av känslokalla drönare som inte kan visa närhet och kärlek. Och vi vill inte ha kriminella som springer runt på gatan, vi vill inte ha ungdomar som är helt känslomässigt rubbade och skadar andra ungdomar och barn i skolorna. Också någonting som vi ser nu. Så det är dags för oss, vi som är här och nu, att göra våra barn till fantastiska människor för framtiden. Adjö. Har du någonsin känt dig maktlös vid nattningen, som om ingenting hjälper, och kvällen blir bara ännu en utmaning? Jag har varit där. Det var just där som barnmeditation började, när jag försökte hjälpa mina egna barn att komma till ro på kvällen. En kväll, när mina döttrar hade svårt att somna, så började jag att berätta sagor. Men inte vilka sagor som helst. Jag fyllde dem med meditationstekniker, andning och visualiseringar, för att hjälpa dem att hantera känslor och släppa dagens stress. Och det fungerade. De började inte bara somna lättare, de började också att prata om sina känslor på ett helt nytt sätt. Vi skapade barnmeditation för att fler familjer skulle få uppleva det som vi gjorde. Appen kombinerar kraftfulla verktyg som NLP, visualisering och andningstekniker med lugnande sagomeditationer och rörelsemeditationer för barn som behöver få ur sig energi innan de kan varva ner. Responsen som vi har fått är otrolig. Föräldrar berättar att deras barn somnar snabbare, är lugnare under dagen och att de nu kan sätta ord på känslor som tidigare har varit svåra att förstå. En mamma berättade att hennes son hade sagt: "Det känns som att det blåser mindre i huvudet." En annan förälder beskrev hur hennes dotter nu säger saker som: "Jag har en röd boll i magen" eller "Det känns blått i hjärtat idag." Det här är inte bara meditation, det är ett sätt att skapa trygghet, förståelse och harmoni i familjen. I appen hittar du meditationer för allas behov. Sagomeditationer som stärker självkänsla och trygghet för små barn. Rörelsemeditationer som hjälper spralliga barn att komma ner i varv. Ljud som white noise och mantran för bebisar och små barn. Meditationer för stora barn och vuxna, för att vi föräldrar behöver också lugna stunder och komma tillbaka i kontakt med våra känslor. Med barnmeditation så kan du skapa lugna kvällsrutiner, stärka banden till dina barn och ge hela familjen verktyg för att hantera vardagens utmaningar. Ladda ner appen idag och följ oss på Instagram för fler tips och nyheter.